Hon kom fram, hon började nosa mig i ansiktet, håret, började nafsa mig i örat och sånt där. Och sen funderade på vad jag hade för någonting på mina fötter och sånt där. Och åt lite grann och sådär. Vad tänkte du då? Det var det häftigaste jag varit med om. Det var i måndags kväll när Mikael Axelsson hjälpte sin svåger att måla i Träsberg utanför Lidköping som den här nyfikna hinden spatserade förbi. Och efter några lockrop var den snabbt framme för att hälsa och lira lite boll. Oj, men du, kom. Rullade jag den till henne och sånt där, då puttade tillbaka den och så puttade jag den och puttade iväg den en sväng och sånt där. Det är en ära att få komma vilda djur så pass nära som jag lyckades med den här gången. Och det här är ju en sak som händer en gång i ens liv. Du, hur tänkte du när du ändå vågade klappa den? Jag är inte djurrädd på något sätt och sånt där. Man märker ganska så snabbt om du blir rädd för den eller om den börjar visa någon form av aggressivt beteende. Så att är det så att den gör det, då går man ju inte fram. Det gör man ju inte. Men här så, den var ju bara nyfiken. Det udda mötet pågick i nära en och en halv timme innan hinden blev skrämd av något ljud och försvann. Det ensamma djuret har synts i trakten till och från under vintern, men vad som gjort den så människovänlig är oklart. De sticker ju direkt i vanliga fall. Det måste ju ha hänt någonting med mamman så att hon inte har fått lära sig vad människor är, att de är farliga och att man ska hålla sig undan ifrån dem. Vad tror du framöver då? Tror att den kommer tillbaka? Är det nya husdjuret? Jag hoppas det. Hejdå.